Tjo, tjo, tjo. Välkomna, välkomna tillbaka till kanalen. Idag så ska vi prata om era problem. Ni har haft problem och skickat in till oss. Alltså förlåt, men ni är helt sjuka. Vi löste mitt problem, vilket var ganska brutalt. Min problematik, så att, att vi kan lösa era. Det är ingen snack om den fucking saken, alltså. Vi sätter väl igång direkt då. Okej, den här. Min kille blir arg och aggressiv när han är bensad och säger aldrig förlåt till mig. Finns det något hopp? Yes, it does. Ja, det gör det. Jag var i exakt den här, exakt samma situation var egentligen vi också. Jag kunde komma hem och vara ganska duktigt flödrad och typ säga såhär: varför står den här blomman en meter där den, ifrån där den brukar stå? Du har varit otrogen åt mig, men nej. Med nio alltså, personer, ja. För fyra minuter sedan. Jag förstår att det blir fett psykiskt jobbigt för dig också. Det blir det. Men ni måste komma ihåg att liksom ett bensomissbruk, det finns liksom ingenting som är mer destruktivt för ett förhållande än det. För att personlighetsförändringen är så jävla extrem och du blir så jävla aggressiv och glömmer bort saker. Det är alltså destruktivaste man kan vara på. Ja, ja, nej, garanterat. Alltså, så som jag uppfattat henne så är ju hon som jag, att hon inte har tagit någonting. Förstår du? Ja, exakt. Så då blir det också jobbigare att man inte liksom vet hur man ska hantera den situationen. Jag har ju haft kompisar som har liksom tagit droger, men aldrig någon som har tagit benzo. Jag tror att det är skitviktigt hur du approachar det här med din kille, förstår du? Själv funkar liksom inte på killen. Inte det, hörru du ska liksom. Det kommer liksom inte funka, för då, vi har fått skäll hela våra liv. Då stängs liksom öronen, stängs av det. Så att vad du måste göra är nog att liksom ta den här approachen. För det här funkade faktiskt på mig. Välj ut en dag där han inte är habbad längre. Och då ska vi komma ihåg att om du äter benzo en dag, då är du också bensad dagen efter. Så att kom inte dagen efter, utan kom dag tre kanske. Jag brukade liksom värma upp så här: okej, okay, nu har inte han några benzo, nu måste jag vara man. Passa på när de blåa är slut. Alltså att vara manipulativ, eftersom att han också är destruktiv, då är det okej. Älskling, du har inte varit med dem på så länge. Kan inte du snälla vara med idag? För då är han AT-ad och får ångest. Det du måste göra är liksom inte gå på den här: nu ska jag berätta för dig vad du har gjort när du har varit tabbad grejen. För det kommer inte funka. Utan mer att såhär, jag fattar att du är flödrad och du är liksom inte dig själv i det här. Men du blir så sjukt aggressiv när det är så här. Jag ber dig snälla, kan du i alla fall börja trappa ner, förstår du? Ja. Kanske istället för att käka fyra Xanorstavar, käka en stress om dagen. Jag tog ju liksom allting med dig när du hade slutat, förstår du? Och det kanske är jobbigt att höra när man inte är, när man är nykter, förstår du? Men hellre kanske att jag tog det då än att jag ska vara så här en dag när du är AT, att jag ska bara: och så gjorde du det här och det här och det här och det här, alltså förstår du? Nej, precis. Jag har alltid varit så här, försök vara gullig och snäll mot Alex, och det har hjälpt typ. Ja, exakt, för att då touchade du mitt samvete. Jag kommer ihåg en gång när liksom jag hade haft folk hemma. Det var liksom det var alltid gangstertuggare hemma hos oss i typ såhär månader, förstår du? Och jag ville liksom inte ens gå ut från sovrummet. Du bröt ju ihop alltså vid något tillfälle. Så jag bara, lyssna, jag kommer inte kunna bo med dig. Jag kommer flytta till min mamma om det ska vara så här. Ja, exakt. Men du var ju liksom genuint ledsen. Ja, det var ju det, liksom, du bara, jag har inte liksom sovit ordentligt på flera nätter. Nej, exakt. För att ni alltid liksom håller på, du vet, ska mäcka ihop en puffra i vardagsrummet som går av. Boom! Där Alva sov, förstår du? Ja, och då fick Alex ett psykbryt och började slåss. Jag blev jävligt lack då på den som orsakade det. Men skitsamma, i alla fall, försök att liksom approacha det. Men välj dina strider, välj framförallt timingen. Gå inte in när man liksom är skitflödrad, för då är det en fara för båda era säkerhet. Alltså, du vet ju nog också det, att om någon är så flödrad, då kan den personen bli arg på i princip vad den gör, om de har en dålig dag typ. Ja. Så försök inte gå in och vara så: älskling, kan vi prata när han är så? Det är inte ens värt att göra det. Nej, exakt. Man kan liksom bli lack över att en vattenkran sattes på i 4 sekunder för länge. Jag tror att vi är fucking rika, du ska slösa på vattnet till höger vänster. Alex, jag har tjock svårt med en guss. Jag vill ha henne, och hur ska jag få henne? Och Alva, vad söker en tjej? Det här kan bli spännande, för att nu kommer vi spela 2 olika perspektiv på den här frågan. Dra ditt första. Alltså jag tror att en tjej söker, alltså det är ju fett individuellt. Jag kan inte prata för alla tjejer. Jag tror att många faktiskt killar har en bild av att alla tjejer är likadana. Förstår du vad jag menar? I liksom mentalt, det är inte så. Alltså jag tror jag personligen söker, eller söker. Okej, okay, söker just nu eller? Nej. Det var han antog i benzo. Vad du söker? Vad snackar du? Nej, just det. Jag tror man vill ha liksom, ja men någon som är rolig, som man kan skratta med och som behandlar en bra typ. Jag tror att det är skillnad på vad en tjej vill ha liksom i ett förhållande och vad en tjej kanske söks till från allra första början. För att okej, nu säger du så. Men då måste man ju också få en chans för att hon ska få lära känna hans humor och så vidare och så vidare. Ja, men du menar, alla har ju en olika utseende preferens. Ja, men okej, men utseendemässigt, vi utgår ifrån att du är hennes utseende preferens. Så är det. Nu kommer jag säga någonting som jag har märkt hur tjejer fungerar.
fungerar. Tjejer vill verkligen inte känna sig kvävda i den inledande fasen. Förstår du? Det är sjukt viktigt, alltså, tror jag. Om du är på en tjej hela tiden. Ska vi se, ska vi göra det här? Lala. Och även om du försöker göra de här liksom, oj jag råkade ringa grejerna. Alltså, tjejer ser igenom allt det där. Det är så jobbigt, kan ni sluta? Ge henne andrum. Visa att du är intresserad. Tror mig, hon kommer liksom inte missförstå att du är intresserad. Så du behöver inte känna så här. Nej, hon kanske inte fattar att jag vill något. Tror mig, hon fattar att du vill något. Låt henne ta steget, förstår du? Låt henne ta steget. Visa att du är intresserad. Det är redan ute, tror jag. Det alltså, tror jag redan också, man förstår. Också, om du känner att hon är så här, typ om du, ni kanske har träffats några gånger och sen så vill du kanske ses någon dag och hon drar den här, nej men jag ska göra det här, jag ska göra det här. Mm. Alltså att hon alltid kommer med ursäkter. Ja. Alltså kan du bara fatta då att liksom så här, hon kanske bara behöver space just då. Alltså, jag tror att tjejer inte vågar säga till, jag vill inte träffa dig. Var gullig, var skön, var du, förstår du? Och liksom när ni pratar eller när ni snackar i telefon eller vad det är ni gör. Och sen låt henne vara den som till sist säger så här, på hennes villkor kan vi linka upp, förstår du? För att den kommer komma om det är så att det finns en chans att ni kommer connecta med varandra. Om det inte finns någon chans så kommer det aldrig att ske, brorsan. Efter vi hade träffats första gången, då frågade vi typ varannan gång så här. Ja, exakt. Alltså då blev det så här, båda ville ses. Ja, exakt, det var precis. Inte så att, så här, att Alex ringde mig en gång i timman. Ja, exakt. Min brud kan inte bestämma sig vad hon vill. Vad ska man göra? Kasta eller ta sin tid? Alltså då tror jag att hon kanske har en liten svacka och typ inte vet om hon vill vara med honom längre. Alltså det här beror ju så jävla mycket på hur länge ni har varit tillsammans. Ja. Om det här är liksom sjukt, sjukt tidigt, då skulle jag nog säga att det är verkligen inte ett bra tecken. Utan liksom den första tiden ska ju vara liksom alltså, tiden när ni, där det liksom inte går att förstå. Det ska vara som magneter som attraheras till varandra. Bam! Så alltså, Alex kompisar började typ hata mig för att han tog med mig överallt. Ja, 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 ja. Jag kunde liksom, jag kunde inte vara utan henne ens en sekund. Nej, då ringer han, hej! Ja, hej, vad gör det? Jag bara, men jag städar. Okej, men kan vi prata lite? Om det här är liksom jättetidigt och hon redan börjar svaja lite, så tror ja, det är nog inte ett bra tecken. Däremot så finns det vissa typer som liksom innan man går in i någonting 100% helhjärtat kanske behöver överväga, fundera lite, vill jag verkligen det här till 100% och sen är fast som cement i resten av tiden. Bam, förstår du? Men har det gått lång tid så är det nog ganska normalt att man liksom går runt och tänker så, förstår du? Vi ser att hon mår dåligt. Ofta så är det att personen själv mår dåligt i sig själv. Då har man också ganska svårt att känna känslor för andra, förstår du? Exakt. Så att om man går runt hela tiden och känner en sorts tomhet, då kommer också relationen färgas av någon tomhet generellt, förstår du? Så jag tror också så här, låt henne tänka lite. Och sen så om du känner att du mår för dåligt om det, som du säger, om det inte har gått så lång tid, då kanske du ska liksom lämna. Ja, ja, exakt. Och sen så hon kanske fattar då att hon tycker om dig när du väl har lämnat henne, förstår du? Men jag tycker ändå du ska ge henne lite tid i, alltså om ni har varit tillsammans länge i alla fall. Ja. För att så här, det kan lika gärna vara som Alex säger, att hon har en dålig period i livet. Hon kanske håller på med någonting som hon tycker är jobbigt, eller har mycket jobb eller vad fan som helst. Men om hon tänker, om hon nu är kär i dig, då kommer hon tänka på det och så kommer hon tänka, nej vad fan, jag vill ju vara med honom. Men om hon inte är kär i dig, då kommer hon lämna dig. Och varför ska du vara med henne om hon inte är kär i dig? Alltså jag har liksom också gått runt och tänkt, vill jag ha liksom en relation just nu? Ja. Men det har varit gånger där jag har mått så jävla dåligt. Det är liksom när jag har, dieten har varit som värst, förstår du? Då har jag liksom inte ens orkat vara i mitt eget skinn. Nej. Och då orkade jag inte heller att någon annans skinn var runt mig överhuvudtaget, förstår du? Men de perioderna har aldrig varit mer än så här, 4 dagar kanske, nej, förstår du? Och sen så har han varit så, men vad fan typ. Ja, men exakt, exakt. Då har jag alltid liksom kommit tillbaka. Så att, men om det här, om hon går runt och funderar så här i månader, brorsan, dra. Alltså nej, ärligt, kasta henne åt helvete, näckno. 100%. Jag satt en femma för narkotikabrott. Jag kom ut och har en kasselladd nergrävd och jag vill inte börja skicka igen. Alltså, abo, vad sjukt. Jag hör dig på den här, alltså. Då blir det så här, okej. Okay. Jag har lagt så här och så här och så här mycket para på den. Eller du kanske hämtar den på krit. I sådana fall kanske du är skyldig. Så han är kastellad. Ja, en kastellad. Ja, okej. Det är liksom några 100 lax som ligger där. Alltså beroende på hur man skulle få iväg det. Vill man få iväg det här snabbt så skulle jag säga att det är i alla fall lite runt 300-400 lax som ligger där. Beroende på kvalitet och sådär. Så att jag fattar ju att man går runt och tänker så här, shit, vad ska jag göra? Däremot så måste du komma ihåg, min kära vän, att jag tror inte liksom, man ska verkligen inte underskatta Aina. Aina vet, framförallt på er narkotikabrottslingar, ni som har gjort en grov, vet, alltså ni har så fucking mycket span. Det här kanske inte folk vet, men det värsta Aina vet, det är liksom inte våldsbrottslingar eller våldtäktsmän, ja, eller sexförbrytare, utan det värsta Aina vet är knarklangare, förstår du? Så att du har ett sånt fucking öga på dig. Om det liksom har gått mindre än ett år sedan du muckade,
brorsan, jag måste vara ärlig, glöm den här kassen. Eller ge mig locationen och låt mig plocka upp den. Men ärligt talat, Alex hade grovspan i ett år och då satt inte han i Svenska narkotikabrott. Nej, precis. Så, du vet, en kasseladd, brorsan, du har gjort en five-ish nu och du har din del också. Du vet, det där kan sluta i tvåsiffrigt fängelsestraff. Det där vill du inte. Så att om det inte är så att skulderna är för jobbiga på den där, brorsan, glöm den. Om du verkligen, verkligen vill ändra ditt liv, glöm den. Om du känner att du kanske har lite kvar att göra i pusha-livet, brorsan, gå och gräva upp det och beckna skiten ur den där fucking kassen. Vad uppmanar du? Nej, men vad fan, om man fortfarande vill vara kvar i det livet, kör bara. Ska den ligga där och skräpa? Jag vill hitta min drömtjej. Hur ska jag göra och har du gjort det? Börja rappa, det funkar. Nej, skojar. Typ inte. Du vill hitta din drömtjej. Jag tror att det viktigaste av allt när man ska liksom hitta en partner är, du vet, förstår, att få romansen att börja ske. Alltså, om du är jätte, alltså, inne på att det ska liksom vara någonting som så här, du ska gifta dig med. Ja, exakt. Jag har vad jag tror. Sen kan Alva dra vad hon tror. Men jag tror så här: gör alla saker som får ditt självförtroende och din självbild att förbättras. Alla saker som får dig att tycka om dig själv lite mer kommer också göra att någon annan kan tycka om dig lite mer. Så att jag skulle göra de gamla klassiska: börja träna. Du ska liksom känna dig stolt i alla avseenden. Du ska börja känna dig lite stolt över din fysik. Köp feta kläder, känn dig fräsch. Gå och fejda dig en gång i veckan. Gör alla de här sakerna som får dig att må bra och vara trygg i dig själv. Och det sjuka är att man brukar säga så här: sekunden man slutar leta är då man hittar någon. Förstår du? Det var det. Jag har varit såhär, alltså typ såhär, när jag och Alex träffades, då hade jag känt såhär ett år, såhär, okej, fuck det här, jag pallar liksom inte ens försöka hitta någon. Ja. Förstår du? Och sen när jag och Alex började träffades, alltså då tänkte inte jag att det skulle sluta i att vi skulle ha en såhär, alltså en riktig relation liksom. Nej, det tänkte inte jag heller. Men så blev det. Ja. Så att när man liksom slutar leta, och jag tror att när du liksom känner att du mår så bra i dig själv att du liksom inte behöver en partner, då kommer det. Så att gör så, verkligen, alltså satsa på allting som får dig att må bättre och tycka om dig själv lite mer. Träna, det kan låta som ett ytligt tips att man ska säga, men vadå, ska man gå och skaffa muskler, du vet. Ja, brorsan, det funkar för oss män. Jag vet ingen man som hade tackat nej till 20 kilo muskler nu. Jag vet ingen, förstår du? Inte bara det, alla tjejer också, man mår ju bättre i ett bättre självförtroende. Exakt. Jag tror att man blir liksom charmigare om man har ett bättre självförtroende. Ja, exakt. Du tycker om dig själv och då öppnar också dörren för att andra kan tycka om dig själv. Jag tror det är en bra grej med tjejer. Och alltså, bara man vet hur man ska liksom prata med en tjej och vara charmig, rolig typ, då är du typ klar. Exakt. Om man ringer hela tiden, alltså, och är så här: jag tycker du är snygg. Ja. Alltså då hade jag bara, men alltså du är ju galen. Ja, exakt. Alltså, så här, man är sjuk. Men jag kan komma med choklad till din. Men nej, jag vill vara själv. Vad fan är problemet? Så jävla bra. Min kille säger dagligen: hur skönt det skulle vara att knulla någon annan. Ska jag göra slut? Oh, shit. Alex hade inte levt om han ens hade sagt det en gång. Ska jag vara ärlig nu, alltså? Hugg han när han sover. Aj. Förlåt mig, alltså, men den där killen är verkligen ingenting att ha. Och han tycker ju förmodligen inte om dig om han vill ha sex med andra tjejer. Jag hade liksom kunnat säga såhär, ja men det finns något att jobba på. Men en shuno som pratar på det sättet, där finns det liksom ingen återvändning. Nej, men alltså såhär, kolla, om vi säger att du hade sagt sådana saker, ja, då hade ju inte du för det första varit attraherad av mig uppenbarligen. Ja, men grabbar kan vara lite, framförallt fuckboy grabbar kan vara ändå så, förstår du? Okej, men inte så, men det är också såhär, man vill ha alla äpplen. Jag tror att om man är liksom kär i någon, då finner man ingen annan sexuellt aktiv. Nej, det exakt. Tror jag absolut. Nej. Man kanske kan tycka att någon annan ser bra ut, men inte sexuellt attraktiv. Det tror jag absolut inte. Och alltså, om han säger sånt där, antingen så är han så psycho att han bara vill provocera dig och se om du reagerar på det. Och se om du blir avundsjuk och liknande, förstår du? Men jag tror att och i båda de fallen, ja, då är han helt galen. Alltså, kasta han långt åt fucking helvete. Alltså, speciellt, jag ser ju hennes bild. Du ser ju inte jätte, alltså, hon ser ganska ung. Hon kanske är liksom 16-17. Okej, okay, men killar är ju fan, killar är skit i den åldern, alltså. Så om jag ska vara ärlig, det är även jag. Och ni som är 16-17 och har en kille, ni kommer inte vara tillsammans för alltid. Väldigt, väldigt få gånger. Nu ska inte du döda folks hopp. Nu kan ni få upp ert hopp. När jag gick i sexan så var det, nej, sjuan var det. Så var hur gammal var 14. Då var det två stycken i min klass som blev tillsammans. De är tillsammans än idag och jag är 21 nu. Så de har tillsammans i 8 år, tror jag. Couple goals, boom. Det finns ingen ladd i Täby. Det gör inte det, va? Tydligen. Det är därför jag sagt att jag började beckna igen. Jag var otrogen mot min tjej för ett år sedan, men hon vet inget, borde jag erkänna. Jävlar, alltså. Den där är sjuk, alltså. Men jag tror alltid att det kommer komma fram förr eller senare på något sätt. Förstår? Om jag hade varit tjejen, förstår du? Då hade jag hellre vet säga, okej, lyssna, för ett år sedan gjorde jag en sak mot dig. Att du sa det till mig. Och att jag kan bearbeta det själv därifrån, förstår du vad jag menar?
än att det ska komma fram att någon kommer till mig och bara, jag var med din kille. Ja, för då, alltså, för då känns det så här, om man erkänner när man redan har blivit catchad i kakburken, mm, så att säga, då ser det nästan lite ut som att jag har redan torskat, då kan jag lika gärna försöka vara en bra människa. Alla dagar i veckan, det är mycket bättre att lägga korten på bordet bara rakt av och ta det. Förstår du? För det hände för ett år sedan. Och du har förmodligen blivit en bättre människa och liksom, du har ändå dåligt samvete för att du ens går och funderar på att erkänna det, visar att du har ändå ett samvete. Förstår du? Så om du går fram och approachar henne nu och säger, lyssna, för ett år sedan hände det någonting, det kan nästan ta emot ännu bättre. Alltså det kan bli jävligt bra. På något sätt så tror jag att hon kommer få kanske mer till och med förtroende för dig än tvärtom. Om det är så att hon liksom misstänker eller att det kommer fram på annat sätt. Jag hade garanterat fått det. Ja. Om man liksom erkände det för mig. Det. Ja, exakt. För då ljuger du inte om någonting. Nej. Du har gjort en alltså, fett olojal och äcklig sak. Men okej, så här då. Om det är så att det kommer fram som i det här läget, så här, för ett år sedan. Om han hade sagt så här, jag var otrogen mot dig igår. Då är det, då, alltså, förstår du? Då är det ändå så här, förstår du? Då kanske du fortfarande går i de banorna, förstår du? Men de kanske får säga, vi hade precis börjat träffas. Jag hade kanske, ja men du vet, jag gjorde en dum grej för ett år sedan, förstår du? Då kanske man har lite mer förståelse än om du har såhär, du, jag var otrogen mot dig för 6,5 timmar sedan. Ja, och vi har 7 barn ihop och bort sedan. Ja, exakt, du, precis. Nej, jag fattar den grejen. Och jävlar, du kommer känna igen dig för den här. Bror, efter att jag har hållit mig ren ett tag så blir jag så jävla stel, alltså i alla typer av situationer. Ja, nej. Alex var stelast i världen, alltså, inte mot mig. Till och med ibland mot dig kände jag. Men alltså, jag kände inte det, men jag märkte ju på det typ när vi gick ut kanske, alltså det var ju i Turkiet då det började. Ja. När vi gick ut och åt och handlade speciellt. Alltså Alex visste inte hur man sa tack typ. Nu när jag har slutat med allting, nu är jag inne på 6:e månaden. Och nu så börjar jag känna att det där har inte 100% avtagit, men lite, förstår du? Till exempel så tycker jag att det är skitjobbigt att röra mig bland folkmassor. Så vad jag gör är att jag försöker röra mig bland folkmassor varje dag, någon gång, förstår du? Och jag märker att det blir bättre och bättre och bättre hela tiden. Däremot så är man så van vid att liksom gå runt och vara bensad och slajfad. Det finns inga problem i att gå fram och prata med en främling. Nej. Då rakt av. Det är liksom, det är nästan att man vill gå runt och prata med främlingar. Men så här är man inte normalt sett. En normal människa som är nykter har inte lätt för att gå fram till en helt främmande människa och börja liksom babbla och prata. Vad man glömmer bort är att människor är stela i naturen, i sitt sätt att vara på. Det är väl typ någon sorts försvarsmekanism. Man ska liksom inte damma upp till främlingar, för man vet inte vem folk är, förstår du? Däremot så blir det bättre hela tiden. Alltså verkligen, verkligen, verkligen. Jag vet inte hur länge du har varit ren, men att hålla sig borta från skiten, du kommer bli starkare och starkare och starkare och starkare varje dag. Och försök att liksom inte göra den här klassiska låsa in sig själv och bli deprimerad och sitta och, du vet. Då tror jag att det kommer sluta med när man väl är ren och så vill börja gå ut och sånt igen, att det kommer vara så jävla jobbigt. Det kommer bli ännu jobbigare, för att då blir det nästan att hjärnan har gjort ett mentalt hinder för att så här, gå runt och socialisera. Det blir typ läskigt, förstår du? Att vänta ut det bara, att du kommer verkligen hamna rätt. Alltså, det sjuka är att jag känner mig nästan mer ostel nu än vad jag var innan jag började ta droger. Alltså jag känner att jag har liksom ännu lättare för att socialisera. Men jag hör det, alltså, jag tror vi alla som någonsin har varit där hör det på den frågan, alltså. Till er YouTube-video, låt mig vara anonym. Alltså det här vill jag också säga, att det är alltid anonymt. Alltså vi kommer aldrig säga. Nej, vi kommer aldrig outa någon sådär. Och inte ens jag ser vem det här är. Nej, det är bara Alva i hela världen that knows who the nigga is. Boom. Min grabb börjar få mer uppmärksamhet inom musiken och större namn börjar följa honom och så vidare. Det går jättefort nu och han är helt uppspelt och jag är superglad för hans skull, för det här är vad han vill. Och jag är jättestolt, men det är det enda han tänker på just nu. Det känns som att han glömmer bort mig och det är allt han ser och gör. Hur bör jag tänka? Vill inte säga något till honom, för vill inte förstöra hans lycka. Nej. Alva kanske har något att säga, hon kanske har suttit i någon liknande sits med dig. Det här är så sjukt vanligt, bara så att hon vet om det. Det är så sjukt vanligt att när någon får det liksom, vi säger att jag har gått runt med en dröm liksom hela mitt liv, och så när det verkligen är på väg att börja hända, som det gjorde för mig. Det finns liksom inte. Man måste få låta det här spela ut sig. För hur sjukt det här än låter, det här är din grabbs dröm. Och om du kommer in och är någon sorts som stoppar det. Att stoppa det kan liksom vara bara att du säger så här: jag har inte fått någon uppmärksamhet. Förstår du? Det kan liksom påverka att han känner att du blir ett störningsmoment. Så att du måste rida ut den här vågen. Man kan tro att liksom ju kändare det blir desto mer hybris får du. Det är inte så. Nej. Utan själva den här, nu håller jag på att slå igenom ruschen, den pågår, men den pikar också. Sen så till sist så blir du liksom bekväm i din framgång. Jag skulle säga att det kanske tar
Okay, det tar ganska lång tid, alltså det tar kanske ett halvår, ett år, alltså, ja. Förstår du? Men låt han ha den här grejen och stå inte i vägen, ja, för det kommer gynna er båda. Alltså, det finns väldigt många förhållanden där rappare liksom har haft tjejer, slagit igenom och det har tagit slut just för såna här grejer. Att de tänker så här: jag vill ha min tjej, ja, men min dröm vill jag, tänker jag inte låta någon stoppa, förstår du? Så att du måste liksom vara lite passagerare medan han är chaufför, om du förstår vad jag menar. Ja, och om du älskar honom så kommer du ju stötta han i det han gör. Ja, ja, till 100%. Så då är det bara att ta att det är så. Ja, exakt. Att vara rappare, eller liksom rapparflickvän, det är inte lätt alltså, förstår du? Det är verkligen inte det. Grejen här, jag kommer inte säga det igen nu. Jag är inloggad på Alex Insta, det är inte han. Så att ni tjejer som skriver jag bor på våning 6, vill du komma upp och ha sex med mig typ, alltså... Oj, ja men det, alltså, det har varit ganska. Man kan tänka så här, på min Insta är jag väldigt ändå öppen med att vi liksom är tillsammans. Men alltså, det stör mig på, för att om folk inte hade vetat att du hade tjej, ja, då hade de inte gjort något fel, förstår du? Nej. Men det är fel att de vet att du har tjej, ja. Och speciellt så här, om någon har sett oss ihop, ja, till exempel, ja, och vet att vi bor ihop och ändå, ja, det är, alltså, det är förvånansvärt mycket tjejer som fortfarande slidar in i mina DMs. Alltså, det händer liksom varje dag. Mm. Och det är ganska sjukt alltså, med tanke på hur öppen jag har varit. Och så är det, oj, hör du tjej? Oh my god. Och käften. Jag tar trän för er som inte vet, är Anabola. Alltså trän, lyssna. Jag men, är inte... Det här är inte frågan. Alltså, jag tar trän och har blivit sjukt paranoid. Och jag tror att alla ska döda mig, men jag kan inte sluta för jag har kroppskomplex. Okej, okay. För det första, nu ska jag bara gå igenom lite snabbt vad trän är. Trän är liksom, alltså det är anabolans pappa och mamma. Trän är liksom, från början är det här skapat för att ge tjurar större muskler. Förstår du? Så det är liksom tjur-anabola. Och vad trän gör är att du mår som en kung på gymmet, ja, förstår du? Men du mår alltså skit i alla andra avseenden. Ja. Du sover inte, du har svårt att äta, ja, du blir formad som en grekisk gud, ja, alltså förstår du? Din fysik blir CP-störd, men det mentala... Alltså jag vet grabbar som har gått på trän i 6 månader och 3 år efter inte har kommit tillbaka helt mentalt. Nej, alltså jag har ju varit med Alex när du har tagit trän. Ja, har jag någon gång varit så fuckad som när jag går på trän? Nej, alltså Alex blir för det första jätte aggressiv. Alltså inte mot mig, men du kan brusa upp väldigt fort. Ja. Alltså så här, och sen så sover du ju ingenting. Det är så här, typ man svettas väldigt mycket. Det är såhär, ja, blött i hela man kan sängen. Vakna upp av att hela lakanet är liksom dyngsurt, ja, alltså, för att det svettas mycket. Jag kunde ligga ärligt talat och börja tänka så sjuka tankar att typ så här, om någon hade sagt på skoj säger vi så här, då hade någon sagt så här, håll käften till mig. Då kunde jag ligga en hel natt och börja tänka, fantisera om att jag står med en skorpa i den personens port och trycker. Riktigt sjuka tankar. Så att vad jag säger till dig är, okej, helst ingen båla alls. Men om du måste gå på steroider, ta bort tränet helt och hållet. För trän är fucking livsfarligt. Byt ut det mot lite långsamt testo och ta det 1 ml i veckan. För det gör att du sover bättre, du äter bättre. Varför ditt psyke blir så drabbat av trän är för att man fucking, du sover inte. Man tror att man sover, men man gör inte det. Jag förstår kroppskomplex, det är fett lätt. Jag har också varit där alltså. Så sluta med tränet, börja med lite långsamt testo om du måste ta steroider. Annars trappa ner och ta bättre efterkur och lägga av helt och hållet. Vill inte testa mot lika